säga om det här egentligen? Det här är en musikvideo om tv-tittandet och vilken ideologi som tvn som medium framför till den som tittar på tvn. Vilken makt tvn har ur ett ekonomiskt synpunkt. Du jobbar också med tv, är inte du slav under det här maktmedlet också? Det är ju det, ja. Och det är ingenting jag kan göra åt. Och till sist.